skumpig tur. Det är väl ungefär som golfvärlden. Ja, precis. Det struliga kan inte bli. Nej, men du är lika chockad som jag, kan jag tänka mig. Blev helt paff. Det var ju en sportbomb. Allting på ett ställe, eller på något sätt, allt är sponsrat mer eller mindre av Saudi. Hur känns det då? Ja, men det är väl inte riktigt allt. Det är väl... Nej, ingen aning hur det känns. Jag är ju chockad, och det är väl blivit typ som i fotbollen eller Formel 1, att de går in som en av de stora sponsorerna och så. Det som är smältare. Visste ingenting? Nej, ingen visste väl någonting. Men ni spelare ska ju vara en del av PGA-touren. Ja, det trodde vi, men det är inte en... Jag vet inte hur många på PGA-touren som visste av ledningen ens. Om det är en person eller... Jag vet inte hur sådana här beslut kan tas av så få människor, men det kan det tydligen. Känner du lite sviken av ledningen? Nej, men mer sådär... Mer att de verkar insett att det måste... Typ, säg att tittarsiffror går ner på PGA-touren på grund av att det är utspritt, alltså golfaren är utspridd mer, så man vet inte varför spelar inte Brooks och dem på Memorial eller vad som helst. Så Memorial kanske fick sämre tittarsiffror än vad de borde, eller tidigare år, bla bla bla. Så då måste ju typ Monahan ha insett alla de här liksom problemen, sett in i framtiden på något sätt, hans vy, och sen har de väl tagit det här beslutet på grund av alla de där grejerna. Vissa saker som jag inte liksom kan och vet, och vissa saker som han då tror är bäst för golfen framöver. Okay. Spelar det någon roll att några drog och ni var kvar och var lojala? Hur kommer det att kännas? Alltså, för mig var det ganska enkelt beslut, för jag gillade inte formatet. Alltså, jag var aldrig intresserad av att gå till liv. Fick du fråga? Alltså, jag tror alla fick frågan i den sitsen vi var i. Och jag hade inte fått några liksom hiskliga summor och sådär. Så det var aldrig något beslut jag behövde fatta riktigt. För jag var väldigt nöjd där jag var. Men jag kan väl förstå att det blir... Alltså, det är sånt strul med allt det där. Alltså, Rory, om nu... Han ska ändå få pengar från de som erbjöd honom, jag vet inte hur mycket pengar. Och sen fick den och den det, och den och den fick det. Så, alltså, det måste, och vad händer med de spelarna? Ska de in i, vilket system ska de in i? Ja, men hur känner du för att ta emot de här som drog då? Ja, men det har jag inga problem med. Jag är 40 år. Jag vet att det är mitten av livet, men jag har ändå varit med så pass länge så jag vet så här. Alla är du republikan, är du det, är du kristen, är du inte kristen. Alltså, alla har sina idéer om livet, och alla får göra precis som de vill. Bara inte kriminellt enligt mig. Så jag förstår dem, jag kanske inte sympatiserar med dem, men jag har träffat dem jättemycket under det här året på majors och sådär. Även hemma där vi tränat tillsammans. Och jag har inget emot dem som personer, eller inget emot deras beslut. Jag kan fatta dem som liksom, de som hade ett erbjudande på bordet, tacka nej på grund av det här. Och liksom tacka nej bara lojalitet och inga andra skäl. Då är det ju rätt tungt. Mm. Nu står vi still i lugn och ro. Blir det så i golfvärlden också? Jag vet inte hur det här ska lösas. Jag är skeptisk. Nej, men jag är lite skeptisk mot hur PGA-touren, eller hur Europa-touren har liksom blivit, alltså när du har de här 10 bästa korten och får direkt en plats på Europa. Förut har det ju varit så, fast det har funnits så mycket bra tävling i Europa, att man spelar på båda sidor. Jag skulle vilja se att Europa-touren direkt fick liksom massa FedEx Cup-poäng. Så att du kan spela här, du kan spela där, du kan spela liksom inte det här. Men du ser genast alltså massa svåra detaljer att lösa. Ja. Det stora hela då, spelar någon roll att pengarna till stor del kommer från Saudi? Nej, men med allt vad det innebär. Ja, men det var väl något som jag inte behövde ta ställning till förut. Nej, men som det är nu, så det är ju som i andra sporter. Så jag är fortfarande i chock, så jag vet inte ens vad jag ska säga. Så, sen vet jag inte hur mycket kommer därifrån, hur lite kommer därifrån. Men det är otroligt liksom konstigt att helt plötsligt
är liksom det är okej för ledningen att göra, och för några månader sedan var det inte okej. Och det, ja, det är det som alla måste ta ställning till. Och bland alla detaljer till sist, ska Stensson nu få tillbaka jobbet som Ryder Cup-kapten? Nej, jag tror inte. Det är väl det som är struligt också. Så, men det är ju... Alltså det är så mycket frågor. Ja, men vad säger du? Nej, men han kommer inte få det tillbaka nu, men han borde ju få tillbaka det nästa gång då. Eftersom alla är på samma båt igen. Så... Ja, det är helt... allting är... Om han får spela våra tävlingar igen, kan han ju inte få Ryder Cup igen. Det är jättekul. Ja. Många detaljer. Min arm är helt slut nu. Och du är i chock. Stor ut. Känns bra. Bra, tja. Tack.